Det här är Sticky Waterfall. Det är riktigt häftigt för man kan gå rakt upp för ett vattenfall. Alltså man får grepp med fötterna så det bara går rakt upp. Trots att vattnet forsar så kan man bara gå rakt upp i vattenfallet. Så det är riktigt häftigt. Det är mitt i veckan och vi åker på lite mitt i veckan äventyr. Det är torsdag och ja, vi ska då se om vi kan gå upp för det här Sticky Waterfall. Som Lasse själv säger att det är bland det häftigaste här just i Thailand. Det är ungefär en timmes restid för att komma hit från Chiang Mai. Vi åkte i bil och tog rygg på familjen Nilsson. Vi ska se om vi kan få till Rocky Balboa upp för trappan i Philadelphia. Fast i Sticky Waterfall-versionen. Kan ju ni se bäst, ni som får se det här i slowmo i efterhand, men det kändes som att jag halkade till precis här där det liksom är, jag halkar på någon av de här stenarna eller lövet. Så att jag liksom gled på ena benet kändes som, så här, tills jag höll på att sätta mig på det. Det var lite ömt och sen som att man stukar foten fast knät. Men om du kör och sen när det blir då kör jag hi-hatten. Okej. Så kör du ensam första gången. Så kör vi båda. Okej. Då hoppar jag in på och visslar. Okej. Okej, nu stannar han där och hoppar. Bra. Okej, Lasse fick bli Rocky Balboa. Jag får nöja mig med att vara Ivan Drago. Alla ni som har sett Deep Blue Sea, ni vet vad jag har gått igenom. Lite något skrapsår mer då? Ja, lite här. Där också där jag vid mitt tidigare är från när jag spelade volleyboll i Norrskolan. Då fastnade en spik här emellan. Men nu ska vi inte snacka gamla sår, men jag kan säga det att de i årskursen under mig, de har aldrig sett skolsystern springa så fort över skolgården. Jag tar över nu. Då ska vi se till att käka glass. David, vad ska du ha för glass? Jag vet inte. Jag såg inte riktigt. Det var tomt när vi var här innan. Vilken är favoriten annars? Cornetto och jordgubb. Oj. Eller Solero passionsfrukt, men det brukar inte finnas. Men alltså, cornetto och jordgubb alltså? Ja. Varför? Varför? Ja. Det är choklad i slutet sen. Men det är ju sämsta för alla strutar. Det är det bästa. Det ser ut som en magnum mandel och en sandwich. Best of both worlds. Efter typ en av de godaste luncherna i Thailand sen vi kom hit så ska vi gå härifrån och då så får vi en sån här påse med massor av sallad. Så jag vet inte, Marcus, det blir lite sallad nu när vi kommer hem. De odlar all mat själva här på farmen och sen så är detta restauranger till det. Ja, så att allting är liksom närproducerat, odlat utan så här, några extra konstiga ämnen och så. Så att jag är sjukt imponerad. Det här var lite klipp från Sticky Waterfall som vi var i veckan. Och lite från Organic Farm där vi käkade lunch där strax efter. Så sjukt gott var det. Jag var riktigt lyrisk. Vi tänkte alltså den här vloggen med att svara på några frågor som kom in sen förra vloggen. Det är askul att det kommer in frågor, så vi besvarar gärna dem. Yes. Första frågan är, vad ska jag göra i Kambodja?
Och jag vet att det är väldigt luddigt, men det är för att det är ganska luddigt för mig också. Jag åker imorgon, men det enda jag vet är att jag ska vara där 6 dagar och att vi ska åka och besöka partners som Interact jobbar med i Kambodja mot mot trafficking. Så för anti-human trafficking blir det. Som är en av de 4 fokusområdena som vi jobbar med. Så att vi ska besöka dem och se hur de arbetar och hur det går och peppa och stötta och så. Och jag som åker dit som kommunikatör kommer att åka dit med kameran i högsta hugg och bara peppra på, skapa material. Mycket material just utifrån det här fokusområdet. Och det är ett jättesvårt fokusområde att dokumentera för att det är så känsligt. Man kan liksom inte ta kort på en person som har blivit utsatt för det och använda ett porträtt liksom, för att man vill ju värna om integriteten också när det är så sårbara situationer de har hamnat i. Så det blir spännande att se vad jag hittar på för någonting. Men jag ser fram emot det väldigt mycket. Du får ha mycket fokus på det, för du känns inte som att du är reseledaren för den här resan. Nej, jag vet ingenting och det är så himla skönt. I varje fall så hamnar jag lätt i att jag ska ha koll på exakt varenda detalj om allting. Så att få vara så här ledig och typ inte veta någonting mer än att jag blir upphämtad imorgon 7:30 av en taxi. Det är så här jätteskönt. Jag vet inte när jag kommer hem heller. Någon gång på fredag kommer jag hem. Vad ska du göra när jag är borta då? Jag ska nog kolla i kapp massa YouTube-filmer. Och så ska jag se alla de serier och filmer som du inte vill se, som du tycker ser för hemska ut. #married life. Men visst, jag ser gärna filmer med dig tillsammans, men de som du inte vill se, de kan jag passa på att se nu. Det är det jag menade, att bara liksom så här, du bara betar av det som inte vi kan göra tillsammans när jag inte är med. Det är väldigt roligt. Jag ska göra klart min nya hemsida. Har jag tänkt. Jag hade en gammal som var i bloggformat, men som blev hackad på något sätt, tror jag. Jag har sett många sidor som är hackade på samma sätt nu också. Men det var en WordPress. Nu provar jag att göra en helt i en så här standardformat. Men det ser ändå rätt snyggt ut. Jag tror jag kan göra det väldigt snyggt också. Så att under nästa dagar tänkte jag att jag skulle lägga lite tid på det. Och så faktiskt lite tid på film för The House. Vi spelade in material för The House och för Södertörnkyrkan när vi var i Bangkok första gången i slutet av oktober. Den filmen tänkte jag slutföra också. Så vill ni veta mer om The House så klicka upp i högra hörnet här, så finns det en liten ruta där ni kan klicka på en film om The House. En annan fråga eller fundering var ju kring det här med den vegetariska maten som jag pratade om förra avsnittet. Och jag tänker att jag ska bara förtydliga att det finns vegetarisk mat här i Thailand. Absolut, och det finns vegansk mat också som är thaimat. Problemet för oss har varit att vi bor i thaiområde. Och thailändarna, de är inte vegetarianer eller veganer, vilket gör att de restaurangerna som vi går till så där varje dag, typ till lunchen och sånt som ligger i närområdet, det är verkligen thailändska thai-restauranger, vilket gör att utbudet av vegetarisk och vegansk mat inte är så stort. Men åker vi in till Gamla stan, till de delarna som är turistområden här i Chiang Mai, så finns det massor av gott. Så att vi får absolut vår dos av riktigt bra vegansk och vegetarisk thai-mat också. Annat som inte är matigt, alltså mer snacks, finns det ju, men det är oftast importerat, som i Snickers eller tyst Haribo, det finns KitKat, de liksom större godissorterna som finns i egentligen alla länder. Det finns lite överallt, men det finns inte så särskilt mycket inhemsk godis, utan det är liksom torkad mango som man köper då. Eller durian godis. Så finns det också en godis som jag tycker är jättegod, som är det är som ett sugrör faktiskt. Jag använder det aldrig som sugrör, men det är som en tjock rem som är sur. Köper den nästan dagligen på 7-Eleven. Barnavdelning. Ja, barnavdelning sa jag då. Det finns en liten hylla där det bara är så här rosa godis och det är små figurer på varenda förpackning.
där finns det. Något annat av det söta som jag äter, som jag gillar väldigt, väldigt mycket, det är frukt. Och det här landet är väldigt bra på sin frukt. Det finns jättemycket gott. Och speciellt då mango och passionsfrukt. Det är 2 riktiga klassiker i sammanhanget. Så jag kan väl säga att jag får väl få i mig några smoothies i veckan med det. Och sen så köper jag typ färsk frukt varje dag på jobbet. Till efter lunch sitter jag och snacksar på typ ananas eller melon eller någonting. Så ja, det skulle jag vilja säga är det största godis-cravet för mig som jag kommer sakna så mycket i Sverige. Öl var också en fråga. Vi dricker ju inte särskilt mycket öl. Händer kanske 3 gånger för att jag har provat de 3 stora. Jag brukar tänka det som Portugals 3 storlag i fotboll. Sporting Lissabon, Benfica och Porto. Lite för att de har de färgerna också. Och de här 3, det är billig ljusöl. Lite som Heineken. Och ja. Vilken är favoriten då? Funkar att dricka. Det finns också en öl, men som inte kommer från Thailand, som heter Beerlao. Som då kommer från Laos. Den har jag provat en gång. Den var bäst av dem. Öltipsar-vlogg där. Sista frågan. Vad tar vi med oss hem härifrån som vi har köpt? Eller fått? Alltså, det är ju hur mycket som helst som man har köpt. Men mycket har man ju förbrukat genom att äta upp det. Och sen så, vissa grejer kommer man inte ta med till Sverige för att det finns inte något värde i att ha det i Sverige, utan det är något man har haft här. Till exempel vissa kläder som man inte kommer att använda i Sverige, men som har verkligen tjänat sitt syfte här. Så får det gå vidare till någon annan som behöver dem. En grej som jag har köpt som jag bär på min kropp. Nämligen dessa skor. Svarta skor med vit sula, kanske inget särskilt. Men för mig så har de här varit det bästa köpet någonsin. Det är sjukt bra sulor i dem och de är gjorda utan, de är liksom helgjutna. Så det är som dagisskor. Det är jättesnabbt att sätta på sig dem. Rackarns vad det går fort. Och det här är ett par skor som jag använder nästan dagligen här i Thailand och jag vet att jag kommer fortsätta använda dem. Och priset då? Jo, typ 200 kronor. Så det här är verkligen genuint ett sjukt bra köp. Snygga är de också. En brasiliansk fotbollströja från 1994. Ni kommer ihåg kanske att jag gjorde en deal med att jag skulle bara köpa saker second hand. Den här har jag köpt second hand. Och tänkte, 94 är ju ett stort år för Sverige i fotboll. Men ännu större år för Brasilien som avancerade längre i turneringen. Med Bebeto, Romario, Ronaldo på bänken. Ni vet Bebeto som gjorde den här. Han spelar bland annat i en av de här ölklubbarna från Portugal som jag pratade om nyss. Bebetos son alltså som var med den här målgesten. Kommer du ihåg det? I alla fall tänkte jag, nummer 25 som jag har på den här tröjan nu. Jag fick lov att kolla upp vilken som har det numret. Det var ingen som hade det numret. Så tänkte jag, nu ska jag ha liksom en tröja med kanske det är Bebeto eller någon annan. Kanske någon back som har nummer 25 eller sådär. Men nej, ingen. Men ändå bra köp tycker jag. Jag gillar den. Och kul också när jag kunde hitta second hand-kläder här eftersom jag nu har lovat. Och än så länge fullföljt mitt nyårslöfte om att bara köpa kläder second hand. En sak till vårt hem. Denna. Det är en mässingljusstake som jag köpte här på en loppis. Och just nu är den inte så snygg. Men jag tänker att jag kommer kunna snygga upp den i Sverige. Jag nämnde torkad mango tidigare som den inhemska liksom, godsaken som man brukar ha. Och jag älskar den. Det är jättegott. Vi har köpt med ett gäng förpackningar så vi kan ha hemma. Men det har faktiskt redan gått i en transport tidigare med min lillebror som hade lite plats över. Så ja, det vi ska ha hemma är torkad mango som är allra bäst egentligen när man har haft den i kylskåpet. Här har vi alltid de öppna påsarna som vi har av det som man kan äta. Har man i kylskåpet för annars kommer det en massa myror stegandes på bänken eller in till skafferiet. Men den är allra bäst då egentligen när man haft den lite nedkyld och i kylskåpet. Då är den godast tycker jag. Torkad mango. Det kommer med hem. Och det här måste jag säga, det här är det coolaste.
Det här heter Butterfly PT och det är torkade blommor. Inte fjärilskiss-te alltså. Det är i alla fall ett te som är antiinflammatoriskt och fullt med antioxidanter. Men det som jag tycker är roligast med det här teet, det är den fantastiskt fina färgen som teet får. Det blir helt vackert blått och om man trycker i lite lime så blir det lila. Så jag tar med mig massa sånt här till Sverige och ska göra supermycket roliga experiment. Här i Thailand använder de det mycket för att färga mat, till exempel ris och med olika bröd och sånt. Och sen så finns det mycket roliga drinkar man kan göra av det. Sådana unicorn drinks och grejer. Så jag tycker det är jätteroligt. Så jag håller på och grejer med det här lite grann här och sen så ska jag fortsätta i Sverige. Så det är min sista. Tycker du om vår blandning med fall i vattenfall och Q&A så se då till att göra en tumme upp för den här filmen. Vill du kommentera och ställa några andra frågor så får du hemskt gärna göra det här under. Och se till att prenumerera så får du veta mer om vad som händer i vårt Thailands liv. Ha det så bra. Hej pa!